Tobias och Camilla, ni är kvar en vecka till. Först och främst, hur är känslan? Känner vi synkade vi är? Bara samma andetag och gör såhär, samma mannerism hela tiden. Hur hårt slog hjärtat där på slutet? När det... Vi tror ju alltid att det är slut. Vi tackar orkestern när vi tackar om låsen. Ja. Tack orkestern för den här tiden. Så här, vi är så otroligt lyckliga bara för att dansa mycket till. Vi är verkligen lyckliga varje gång vi får gå vidare. Varför tror du att tittarna röstar på dig vecka efter vecka? Vet du, jag tror att de röstar på oss. Ja, på riktigt, jag tror att de röstar på mig och Tobias. För att vi har så himla kul och vi kör vår egen division lite grann. Men vi tänker mycket på att försöka på alla hemma som bara ska ha roligt framför tvn. Mm. Och de har ju faktiskt en röst. Så vi kör för dem. Ja, det är faktiskt underhållning och det försöker vi att ge dem. Och vi älskar att entertaina. Och då ställer vi in en dörr och vi sminkar oss lite i tv och vi sjunger i en sprattlar borstund. Och sprattlar och gör helikoptrar. Ja, visst. Och jag säger Camilla, hopp upp, nu rider vi på. Och så säger vi bara, vet du. Men du fick ju också fina omdömen för din dans av juryn den här veckan. Jag trodde inte på dem. Du sa att du trodde att det var en strategi av dem. Hur menade du? Nej, men det lät så konstigt. Jag vet, men jag kanske bara, jag var så, jag, efter alla dessa veckor så är jag helt oväntad att få en bra kritik från juryn. Det kändes lite konstigt. Och jag är ledsen om jag förelämpat juryn. Mm. Och kanske hoppar av för att jag förelämpar dem. Vi ska gå och klappa lite på dörren så imorgon. Ja, jag är ledsen och kanske blir jätteledsen när du gör det. Men kan du tro... Jag är ledsen att jag gav juryn dålig kritik. Men kan du tro på det ändå i efterhand att de verkligen menade allvar och att du var bra, du har utvecklats? Nej, men jag har ju det. Mm. Säg ja. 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 Och hur mycket ska ni jobba nu inför nästa vecka? Vi ska jobba så hårt. Vi ska gå från 9 till 24 timmar på dygn. Vi ska inte med på festen nu, vi ska bara direkt till tentlokalen och så ska vi köra dansa cha-cha och salsa. Men på riktigt, satsar du på din första 10 nästa vecka? Ja, på riktigt. Varför inte? Man kan väl satsa på den? 10! Varför inte? Jag bara blir stark. Jag känner, nu ska folk få liksom, betalt för stödet. Jag tänker absolut inte slappa, det kan jag lova.